jag vet inte om man är och jag fått någonstans till att häcka en här start point efter man sitter så snart en halvan timme och jag någon blåstor men det är så inte stövande det så att det ser ut som att Batan lite om stan han skjut nu. Här skjut så där Jack kött tar där först var kommer nät och det hade finns det här sjön till stänkerna i landet. Ja. Så får vi att fylla vi en efter och näka tulja kanske säga näka om starten än men i halvtid förvalter ser ut att det finns en gång start. Halten nästan förvalter över ho att lägga sig 8 men han blir kommer reisen undan. Det vill säga Jattler en gång reisen väl. Öjliga janter börjar vi Hafrik en gång reisen väl halt igen. Här tan blåa baten främst. Jattleren lägger sig 8. Jattleren åta sig framom hinnar. Han är Highlandskoten framför nu halt igen. Jattleren finns ju den bästa starten nu. Och så igen i öjliga jant med den nästa. Här är det flyer om bojen. Det tycks som om att tar fylltjast flyer om andra platsen. Förvalter är rein, Söjli är rein. Och Hafrekven är rein. Och Kvasse är atter rein. Men till helt tydligt att Jattleren gånger bäst i starten. Jattleren är han må vara ute vid en halva boss långt framför förvalten, men hide med en halvtid Söjli färja gänga väl. Och det kan gott vara till Söjli som är nummer 2. En skot 18 för Jattlen halvtid. Jattleren A8, Söjli nummer 2, förvalter nummer 3, Kvasse nummer 4, Kottler kanske nummer 5, så är Jonkaren och så är det där också Jauner inne i myene. Det är att Tarbayer Batan ur Havn som gänga bäst och det är han blå i Jattleren som är 8. Men Söjli alltid hever en gång rover ser ut som att här fylltja väl vi och jag hade nästan till hever nästan hova stittast alltid mellan Tarboa Batan här. Jattleren och Söjli nog så Jauner alltid tar en halva boss långt kanske framför hinnar. Det kan gott vara att det för en halv boss långt Amone mellan Tarboa främsta Batan här. Vi har Jattlen nummer 1, Söjli nummer 2, Förvalt nummer 3. Förvalter är i herrare kapping vid Kottl och vid Kvassa. Och så är Hafrekven drakna i center och jag hade att ankra Tom och blå baten och innanför i isen i drakna var center. Och Kvossi är så stövan här framme och i 8-non. Vi har framvis Jattlen och 8, men månader med Jattlen och Söjli är inte stor. Här är bara ranchen av månader. Och för mera så är det där nästan pura jauner nu. Här är det mest som pura jauner nu. Och till omtale igen. Till omräppiga Söjli lägger sig 8 nu. Jattleren och Söjli kommer staunen efter. Och nu halvtid är Söjli stack staunen framom. Vi har Söjli och 8. Så är Jattleren. Och Hesebaj Batan är gänka så mycket väl att tar färra är verat det mesta av en i heilare bosslångt halvtid framför nu. Sera hör kapping mellan Jattlen och Söjli kommer nach kajerna nu. Och det är staun tja Taimon Bavon. Och tar det ute vid hela boss långt framför förvalt allt igen. Och så är det Kvasse, så är Kottler, så är Hafrekven, Falker och Jonkaren. Söjli A8. Söjli är halvan skoten framför Jattlen allt igen. Jattleren är hela boss långt framför förvalt. Och förvalter är atter halva, en skot kanske framför Kvassa. Och Kvasse hever kanske, jag vet inte, Kvasse och Kottfarabatren Kottler när Jauner, det kan vara att Kottler är främre. Söjli ökar alltid, have tjänterna och toftene undan nu. Men det är här det är en skoter av munne. Räkva fram vid kajen i här. Och Söjli ser ut att vara att han främste bateren. Så är Jattleren, så är Förvalter, och så är Kottler, och så är Kvasse. Och så är Jonkaren ett la Falker, det vill säga Falker, så är Hafrekven och så är Jonkaren. Samma stöva in efter. Söjli en skot undan. Söjli skoten främre än Jattleren. Jattleren ser ut att vara en bosslang framför Förvalt. Och Förvalter hever munnen av hin och batanon, kanske halva bosslang framför Kvassa och Kottl. Och så är det inte att till hinnar. Och så Reiner Jattleren attackar sig fram. Skoteren är halver nu. Och han är minne. Han vinkar. Och nu får det vara jämnt mellan Söjli och Jattlen. Så ständer Jaunen tar av mittlen. Nu hade nästan att det gånger bättre. Jattlen, Jattleren täcker Söjli nu. Jattleren över tid Söjli. Halvan skoten framför. Jattleren renner. Jattleren täcker sig fram i storon. Här får det vara skoten kanske av munnen nu.
Hör kapping med dessa på främste batarna och till han Blajes mug inte bättre senast men svära Söjli åter nu. Jag vet inte Rejlian. Det kan vara att modern är så stor i korten i mittel där. Men vi har Jatlen och 8, Söjane Söjli och till längt åter från Taimon till Fyrvalt och 3 plats i herrar halva andra Boslon kanske Mone. Kom in mot mål nu, halv 3 meter efter mål. Jatlen är nog den främre, men här är kanske bara en skoter av Mone. Tor inte för vista sia kvart i Ramone tar med men det ser ut som Jatlen har tämmer allt stövnen. Nummer 1 Jatlen, nummer 2 är Söjle, nummer 3 Fyrvalder, nummer 4 verer kanske Kvasse. Halde det ser ut som här är skotern av Mone komma av malen nu kvar jag löte. Jatlen och Söjle och här är det kapping men här är kanske skoter av Mone. Jatlen alltid ser ut att han främjar dem. Så för skott jag brösta kvar jag löte vant igen. Och så kommer det mål, här är inte så stora mål där, kanske bara halva skotren. Så vet att det mål någon, vi ser, hej, börja nu, mål i långrinne, för kör vi håll 3 meter, kanske efter en. Men här är framvis en halva skoter, ett långt av skoter av månen. Så färra vi att komma in av malvisen här på baten och det bär häst på baten. Nu driver Jatlen från, nu blev han halv post långt av månen. Och nu ränner han från honom, Söjli här uppe på backskoden och vi kommer malvit av nu. Söjli nummer 2 och så är det Fyrvalder nummer 3 och skvarver nummer 3 av dem. Det är kanske Kvasse, ett laverda Kottler. Annar Tarran. Och så gärna blir det Falkaren. Och Jonkaren och Havfrekven. Ter tar på sista bataner och jag vet inte hur förra av timon. Kanske blir Jonkaren den förra. Ja, så hade alla kommit mål och